För att hitta din kurslitteratur behöver du känna till hur man tolkar, tyder ut referenserna i din kurslitteraturlista. Referens är hänvisning till en text, ett material, och kurslitteratur kan vara till exempel böcker, artiklar, kapitel i böcker eller elektroniska dokument. Här följer några exempel på några referenser till olika publikationstyper och hur du tyder ut de olika uppgifterna i referenserna. Kom ihåg att utseendet på referenser och kurslitteraturlistor ser olika ut beroende av vilken referensstil som används. Exempel på en referens till en bok. Exempel på en referens till ett kapitel i en bok. Exempel på en referens till en artikel. Exempel på en referens till ett elektroniskt dokument. När du vet vilken publikationstyp, det vill säga bok, artikel, kapitel i bok eller ett elektroniskt dokument som du söker, så är det enklare att välja rätt söktjänst. Det vill säga om du ska använda universitetsbibliotekets katalog, tidskriftslistan eller googla för att få tag i publikationen.